Det är med Nesoph som finisher, den old goden som samlar alla death rattles. Så det är typ death rattle kontroll paladin. Ja, det är oväntat per stick. Rogue alltså. Vapen är väldigt bra mot Rogue. Sen utan coin är inte Wild Pyron ashet. Nej, men... jag vet inte. The Stream, tack för follow. Välkommen till chatten på kanalen. Kul att titta. Om jag tror vi kan hitta coolare grejer till Doomsday, Shadrets sånt är jävligt starkt. Jag hittar nog hellre dem med Wild Pyron. Vad tycker du om Raptor Rogue nu? Jag har inte spelat det, så jag har ingen direkt. Jag tror det är starkt. Visa vem Vegas grillfriend. I don't know Vegas grillfriend. Vem brukar jag gå ut och grilla med egentligen? I don't know. jag är rädd i alla fall, det är som säkert. Motherfucker. Det är så många tittare. Good job. Tack, Gucci. Bungarna ska inte ha det. Oh. Jag tyckte det var lite roligt dock. Det får ju bara ett pan, en pan ju. Får man timeout för pans i min chatt alltså? Det var det värsta. Are you alone? I'm alone. Den hemliga beundrare. Oj. Det börjar pirra lite nu känner jag. World at esoteriskt programmeringsspråk som bara använder siffror. Det låter ju skittråkigt. Vi spelar inte runt Harry som va? World är ingenting jag vill programmera. Och kolla till 20. Kan du förklara vad detta spelet går ut på? Oh, jag såg inte den frågan, Tolvish. Så du kontrollerar din hjälte, dra kort. Din lek består av 30 kort av olika slag. Och så... bygger upp manakristaller varje tur. Spelar kort som kostar tillräckligt med manakristaller. Och försöker du hålla kontroll över din motståndares creature. Så att försöker förhindra han från att sätta gubbar i spel. Och sen spela dina egna. Och sen så försöker du genom att spela gubbar och ha kontroll över brädet här nere. Typ slå han i ansiktet så att han får noll liv och döda han. Det är typ det går ut på. Så vi spelar en gubbe här och sen gör vi hans gubbe sämre. Så att vi sedan kan gå, om vi får tillräckligt med bra kontroll över brädet så kommer vi gå över till att slå en i ansiktet sen och vinna gamet. Det är det grymt på. Helt borta, lite förklaringar kanske med en noob. Ja, men det är väl en summering. Jag vet inte om det är jättebra summering, men det är väl någon där i alla fall. Det var en fråga så. Ibland försöker jag lära mig HS också. Kappa. Ja, det. Men vi kunde ju Harrison något där så. Men en 6-6 är jag sånt där. Harrison kanske var bra där. Nu gillar Konken dock. Jag har ingen eco-activator dock. Lite småläskigt. Vi kan spela keepern också. Då får vi tempo på board. Det är mycket starkare. Så vi gör det. Vi har ingen Edwin som kan bli jättestor och oras för heller. Så jag gillar att ta boarden. Bara 5 death rattle minus har svårt att räkna från decktracken då kort försvinner. Jag har en infestatoren, en Harvest Golem, så har vi 2, så har vi Cairn, Sylvanas, Tyrion, har vi 3, så är det 5 death rattle minus och sen Nesoph. Så när du spelar Nesoph och alla death rattles har dött så har du ju totalt 6 minions i spel och då har du en slott över. Det är ändå väldigt mycket. Du vill inte ha mer death rattle minions och så. Det blir too much liksom. Hela dumsen här. Harrison håller vi för vapen. Vi kanske spelar Rag nästa tur. Han behöver nästan säpa den här. Du kan spela Tyrion. Det här baitar en säp från de viktigare säptargetsen. Så 2 mana target för säp är rätt bra för oss. Vad är du ikväll, Vegas? Jag vet inte. Vegas grillfrände. Okej, Madbana. Bum, bam, psh. Han dödar den, okej. Och då får vi mindre face damage också. Det är bra. Ja, eller hur, Amdelit? Det är väl lite så. Det är väl bara mest relevant att slå folk i ansiktet, engels. Så Rag är ju inte dum ändå. Tyrion blir säpad, men om Rag blir säpad så har han i alla fall gjort någonting på board. Så hoppas vi träffar någon av 3-3-erna. Base. Aj, aj, aj.
Det börjar bli tight nu, det. Okej, han börjar gå face här. Ah, ja, men då kan vi få mer face damage. Kan lägga en EQ-kong, okej. Okay. Det är fine. Absolut, om han går för board så går vi för... Ja, han har nog en zap här och håller. Nice. Nej, jag bara går för det här. Det är extremt mycket face damage. Nu behöver han bara ett damage för att döda Rag, men vi behöver lätta pressure här, annars dör vi. Han är nere på 9. Han kan inte facea Rag heller. Snart kommer subknappen. Jag hoppas det, Gucci. Jag hoppas det. Var bor du i Stockholm? Skövde, just det. No. My Rag. No. No. Alltså, vi behöver typ lite healing, va? Egentligen. Vi kan Harrison för 2. Tyron är lite burnable till Zap. Jag gillar att gå face här. Fan, är på 8. Kunde spela... Ja, Harrison var kanske bättre. Det här hotar board med dock. Nu hotar vi next turn lethal. Det är inte jättemånga taunt som spelas i standard heller. Så jag hoppas han inte dödar oss här bara, I guess. Prep sprint. Oj, vad är det här? Han preppar coin. Vad the hell? Är det BM det här, eller? Oj. Det här kan inte vara lethal, va? Åh, jävlar du. Den här killen gillar mana reduction. Så han är 6-7. That hand, though. The hell. Är han sur nu? Han går på säpen. Vad är det här? En viss. Jävlar. Men det är inte jag, kappa. Jag vet det, Madde. Jag vet det. Smork. Smash that face. Jag skulle spela Harrison också. Fan, vad dålig BM. No. Jag skulle BM att bättre. Dålig spelare. Så det är väl anledningen att spela Ragnaros, I guess. Go fucking face. Mm.